Romme, nu får du gå någonstans. Jag heter Jonna Narva och jag är 32 år gammal. Jag levertransplanterades för 8 år sedan. Jag sitter här med min son som föddes i mars 2022. Gick igenom en jättebra graviditet som levertransplanterad helt enkelt. Direkt efter min transplantation så var jag väldigt taggad på att göra massa saker. Alltså verkligen, det kändes som att man hade pausat livet lite grann. Jag har bara varit helt säker på att ja, men på något sätt ska jag ha barn. Sen om det hade inte funkat att få mina egna biologiska så hade jag löst det på något annat sätt. Det var jag helt tvärsäker på. Men det krävde ju en del andra saker än vad mina bekanta som har varit gravida, än vad de har behövt. Det enda som blev lite, man ska säga, jobbigt, det var ju att mot slutet när jag hade gått mina 40 veckor så började vi prata om att jag inte fick gå över tiden i och med att det skulle kunna bli en belastning för min lever. Så då började det bli tal om en igångsättning. Så att det var ganska jobbig förlossning på det sättet. När han blir äldre så kommer jag prata väldigt mycket om sjukdomar och så, att man kan bli sjuka och folk kan faktiskt må dåligt och man har ingen aning om vad folk går igenom och att man verkligen ska ta vara på livet. Jag trodde ju aldrig att jag skulle behöva en ny lever. Det liksom fanns ju inte när jag var, liksom växte upp och blev äldre, men så blev det. Och det blev jättebra ändå.